Nej, men hejsan. Ja, det har inte blivit så mycket filmat idag heller. Men här kommer en liten kort veda. Vlog Everyday in August. Jag skulle väl ha pratat och filmat lite mer idag. Jag var i Platina-lokalen tidigare idag och fixa lite saker. Fortsatt med de här låtarna. Lyssna på en trumslagare som spelar Run to the Hills. Ja, har inte så mycket mer att säga om det. Imorgon ska det bli gig nere i Småland någonstans. Då blir det nog mer filmat. Tack för mig för idag.